God jul alla barn och föräldrar och lärare och alla andra på Backatorpsskolan. Jag heter Karin och jag är skolans kurator. Idag ska vi öppna lucka nummer 1 som blir det första uppdraget utav 24. När vi ska sprida snällhet och glädje och julefrid runt omkring på Backatorpsskolan och hela Backatorp. Ska vi se här, lucka nummer 1. Sprid ditt leende. Ditt leende smittar av sig och sprider glädje. Le mot så många som möjligt idag. Du kommer säkert få ett gäng glada miner tillbaka. Så gå nu ut, prova att le åt så många du ser och se vad som händer. God jul!